Då ska jag visa hur man kan lösa det här med mitt digitala verktyg och jag väljer då att använda GeoGebra. här och Då kan vi börja med när jag använder lösningsfunktionen. Så jag skriver lös här och så går jag ner till lös ekvation och skriver det här X upphöjt till 3 adderat med X upphöjt till 2 och så skriver jag lika med 4 här och Enter. Då får jag två stycken decimaler, för att få fler så trycker jag på hamburgaren här uppe i högra hörnet. Och Så går jag ner till inställningar och så väljer jag tre decimaler här. Så Då får jag 1,315. Så svar här. X är ungefär lika med 1,315. Sen finns det andra sätt att lösa det här. Jag tänker jag börjar om igen från början. Ska vi se. Slänger det jag har gjort tidigare. Och så Sen så skriver jag in här två stycken funktioner. Jag börjar med att skriva vänstersidan som en funktion och sen högersidan som en funktion. Så Vi kan kalla den här första för f av x. Och så Sen skriver jag lika med här. och så skriver jag x upphöjt till 3 plus x upphöjt till 2 och så sen Enter. Det som händer här nu förhoppningsvis det är att den ritar upp den här första och så sen så tar jag en ny funktion kallar den för g av x. och Jag skriver den lika med 4 och då får jag en horisontell linje här. Jag ser att de här två eh, funktionerna, graferna till dem, de skär varandra i en punkt. Och I den punkten då är ju den här ena funktionen lika med den andra, alltså vänstersidan är lika stor som högersidan. Och X-värdet för alla skärningspunkter jag får det är detsamma som lösningarna till den här ekvationen. Och Eftersom att jag vet att den har bara en lösning så räcker det att söka med en, en skärningspunkt. Och den där punkten, hur hittar vi den? Jo, då går vi upp här till höger om den här pilen. Så finns det där det står ett A och så går jag ner och så sen så hittar jag där det står skärning mellan två objekt. Trycker på den. Sen kan jag antingen trycka då på den här linjen och kurvan eller trycka här till vänster då, om funktionen vid sidan här för att markera dem. Men jag vill ha skärning mellan det objektet och det objektet och då får jag en punkt här och x värdet är detsamma som lösningen då. Nu får jag två decimaler här. Då får jag gå och så får jag gå ner och så får jag välja tre decimaler. Sådär och då får jag 1,315 även där. Så det här är två sätt att lösa den här uppgiften på med hjälp av GeoGebra.